till Christian Möffel. Jag tycker vi börjar med husbandet Robins gäng och vi drar igång en låt. Då har det blivit dags att ta in första gästen. Han är med i Grotesco. Han har även varit programledare för Vi i femman. Han är med i Partaj. Den är att han är gäst i Christian Möter. Välkommen till Christian Möter, Jakob Zetterberg. Du har lirat förut. Så. Ta lite vatten. Skål. Skål. Välkommen. Tack så mycket. Roligt att vara här. Det är jättekul att du ville komma. Ja, det känns jättekul. Jag är också... Jag är också här i Arboga någon gång per år, eftersom vi har stuga här i. Så det är extra kul att komma till Arboga. Ja. Jag kan Konsum som en egen hand. Mm. Kan du berätta lite om din uppväxt? Om min uppväxt? Ja, det kan jag göra. Jag är uppvuxen på Lidingö, som är utanför Stockholm, en ö, det hör man. Och där bodde jag har tre syskon, en storebror och en lillebror och lilla syster. Så jag har fyra stycken syskon. Och jag bodde med min mamma och pappa då, de skildes när jag var 12-13. Och sen jag var ungefär 7 så har jag... hållit på med teater. Så när jag var liten så fanns det en sån här kommunal teaterskola. Alltså som musikskolan, fast teater. Som faktiskt min mamma jobbade på. Det var hon som fick in mig där på det spåret. Så jag höll på med teater från att jag var 7 och en hel del musik också på Lidingö. Och där faktiskt, när jag var lite äldre så träffade jag också de här andra gänget i Grotesco faktiskt. Det är väldigt många i Grotesco som är från Lidingö. Även om de är några år yngre. Henrik Dorsin är yngre än jag. Det kan man inte tro kanske. Han är faktiskt några år yngre. Så att vi träffades igenom den här teatern faktiskt. Den här kommunala teatern som heter Saga teatern. Och började göra föreställningar ute på Lidingö. Och små krogshower och sånt där. Och så på den vägen är det att vi sen fick göra TV också. Sådär. Men det är lite min uppväxt. Jag vet inte hur mycket vi fick där. Lidingö, tre syskon. Jag har ju två brorsor som heter John och Joel. Och så min syster heter Klara. Så vi är tre stycken killar på J. Så att när mamma och pappa ropade så var det alltid sådär, tills de hittade rätt namn. Du där. Oerhört opedagogiskt egentligen att döpa liksom alla på J. Skulle fattas att hon heter Johanna också. Ja. Men det som är grejen med Lidingö är ju att åtminstone i Stockholmstrakten så är ju det lite känt för att det är lite snobbigt på Lidingö. Men jag kan säga att jag är inte en av de där snobbarna, utan jag växte upp. Vi bodde i en hyresrätt och till och med när vi bodde i villa så var det, vi hyrde våra villa. Så det var lite väldigt stolt över faktiskt. Mm. Fattig arbetaruppväxt.
på Lidingö. Nästan. Mm. Vad var rådet som att göra vi i fängelse? Åh, det roligaste med vi fängelse. Jo, men det roligaste var ju att göra, alltså i finalen där, så är, dels tycker jag att det är otroligt roligt med tävling, alltså såna här frågesportstävlingar. Jag är en sån här som alltid, när man är hemma på middag och sådär, så men då folk så vill jag alltid ta fram ett spel. Jag har alltid spelat TP och sådana grejer. Och jag älskar att vara domare. Nu fick inte jag vara det riktigt. Så här. Men just det här att sitta som en kort och rätta. Nej, det var fel. Så här. Jag tycker att det är kul. Och sen var det ju liksom... så det är roligt också med femteklassare. Att de kan så sjukt mycket. Som man inte förstod innan. Så, här. Så det var roligt. Och sen är också vi femman en sån här... Det är en gammal... relik nästan. Det är ett jättegammalt program. Jag såg ju alla vi femma program när jag var liten och det har ju funnits mycket längre än så. Så att det är ju liksom lite tv-kultur. Och lite coolt tycker jag. Och vara programledare för vi femma. Så. Så att men jag är stolt över det. Måste man hålla med vem man vill kolla på vi femma. Eller varit med. Hur bildades Grotesco? Ja, hur bildades Grotesco? Man kan väl säga så här att själva kärnan, en stor del av Grotesco bildades nog kan man säga där på Lidingö med, i samband med den här Sagateatern. Sen var det ju så att då var det Henrik Dorsin och Micke Lindgren, Erik Wernqvist, Per Gavatin och Emma Molin skulle jag säga. Och Jonas Kahnlund. Ungefär de var det. Och sen så var den här tävlingen alltså på SVT hade de en tävling där man fick, olika humorgrupper fick göra en pilot på en halvtimme, en humorpilot. Där man fick ge ganska fria händer och göra lite vad man ville. Och den som fick flest röster skulle få göra sin egen serie. Och där fick då vi erbjudande om att vara med. Och då bildades Grotesco egentligen. Och då kom ju Per Andersson in också. För att det var så att Henrik hade gjort julshow tror jag. Någon julshow och då hade han jobbat med, då hade Per Andersson kommit in och också Rickard Ulvshammar. Rickard Ulvshammar och Henrik Dorsin, de hade gått på en manusskola nere i Göteborg. Där de hade lärt sig hur man skriver filmmanus och liksom, ja, en manusskola helt enkelt. Så Rickard var med, kom med och Per Andersson kom med och Emma Peters kom med också. Vi ska se om jag glömde honom. Det är så många, det är för stor humorgrupp. Men Emma Peters kom med där också för att jag tror att hon var en kompis till Henriks fru Hannas kompis var det. De hade båda gått scenskolan. Och sen hade vi också Viktor Titelman. Och sen tidigare, det var många vi är. Jag fattar inte att jag kan hålla på lite. Och sen så kom han och hon. Men alltså, vi är ju ganska många, det är ju 12 personer någonting. Och sen så kan inte alla vara med alltid. Så här. Vi hade den här föreställningen så kunde inte alla vara med till exempel. Så. Men där bildades Grotesco och sen har vi fortsatt. Sen så har inte alla, Linus har ju glömt också. Linus Eklund Adolfsson. Som också kom med för att de gjorde någon teaterföreställning i stan. Där han var med och var rolig. Liksom. Så att, ja. Det är väldigt godtyckligt allting. Hur folk har kommit. Varför är han med? Men, ja. Ja, men så bildades Grotesco, kan man säga. Sen finns det liksom en liten kärna kanske som är mer och som har mer att säga till om eller som skriver mer. Sådär. Och många av oss kanske mer som skådisar som bara spelar. Så. Men det var väl 2005 kanske. Det var så. Ja, jag tror det. Eller, ja.
jag skulle hälsa till dig om Per. Jaha, vad roligt. Jag försöker få hit honom, men han var upptagen. Han är ju upptagen. Det är ju, står man upptagen i... Då står det liksom en bild på Per Andersson. Ja, Per Andersson, han fyllde 40 år här i förrgår, tror jag. Eller var det igår han fyllde? Ja. Men det är ju sådär med Per, att han har ju, han säger ju egentligen nästan aldrig nej till något jobb. Vad jag har varit med om i alla fall. Utan han säger ja till alla jobb. Det betyder ju då att han jobbar 25 timmar om dygnet. Och om man tackar nej till ett jobb så är det för att han jobbar. Plus att han också gillar att ha det kul efter jobbet. Så att, jag vet inte, han sover inte. Han äter inte, han sover inte. Han dricker en del, det gör han. Men ja. Ja, men jag förstår att han är upptagen. Jag vet att han håller på och repar en föreställning nu som heter The Book of Mormon på Kina Teatern. Så att han har nog häcken full med det. Jag har hittat en bild på dig. Ja. Okej. Ja, den där bilden. Den är jättefin. Sidan 3 killen kallar den här bilden. Här är, jo men det här i teaterns värld, så när man ska blöda på scen så här, då har man ju fejkat blod. I det här läget så skulle jag inte blöda alls faktiskt, utan här har jag fått en hink i ansiktet. Jag spelade alltså en föreställning med Grotesco som en nära döden-revy. Och då var det så att den här karaktären, även om han är lite ovårdad just här, han brukar ha knäppt skjorta så, och så har han mycket mer fin friserad frisyr. Det är egentligen kandidaten, alltså, som är med i Ett kilo mjöl. Som är en sketch som vi gör. Då är det så här. Det här är alltså i omklädningsrummet på Skalateatern. Då är det så här att vi spelar den här Ett kilo mjöl. Och sen efter det, då ballar det ur. Vi har ju ett uttryck som vi återkommer till hela tiden, att det ballar ur. Och det är när saker blir väldigt överdrivna och går åt helvete. Här har det ballat ur, men då har det ballat ur på min bekostnad lite grann. Jag har, tror jag, kastat upp en hink i luften som träffar mig på näsan. Och sen efter det så ska vi springa runt och vara lite galna. Och så kommer Per Andersson mitt i det här kaoset. Det är liksom ljud och rök och folk skriker. Det kommer en hummer flygande och så. Då kommer Per. Du vännen, du blöder. Du blöder ganska mycket. Jag bara säger. Ja, nu ballar du! Och fortsätter. Så när jag kom in och såg mig själv i spegeln, då såg jag ut så här. Det tyckte jag var ganska kul. Så det gjorde ju inte alls ont alltså. Men det blev ju... kemtvätt på skjortan och glasögonen sitter lite snett. Men det är lite groteskt att det ska bli så här när man spelar teater. Det såg ut att göra ont. Ja, men det gjorde faktiskt. Jag tror inte jag förstod ju att jag fick hinken på mig, men den var inte fylld med någonting. Det hade varit benäs i den förut, men då hade det varit roligare. Nej, men det gjorde faktiskt inte ont. Men nej, då har jag skadat mig värre faktiskt under föreställningen. Jag har en videohälsning till dig. Har du? Ja, visst. Aha. Wow. Hej Sally. Hej då. Hej. Där var det. Ja. Jaha, du. Oj. Hanna Dorsin. Oj. Hoppas. Vänta nu. Men. Hanna. Hanna Dorsin. Ja. Hej Jakob, hoppas du har det bra i Arboga. Här kommer hjärtliga hälsningar från Trollårsen. Ja, Trollårsen. Kan du berätta vad det är för någonting? Hej då. Hej.
Ja, det var roligt. Det var roligt. Vilket ord. Trollårsen, ja. Nu är ni nyfikna. Mycket. Ja. Det var ett roligt ord. Trollårsen. Hanna och Rosin. Kul. Hanna och Henrik är ju ett par, alltså. De blir gifta. Och ska jag berätta om Trollårsen? Ja. Igen. Ja. Trollårsen, det var det med på Skalateatern när vi spelade föreställning. Då hade vi, då var det, Lårsen var uppdelad i två. Och av någon anledning så hamnade, så här ska jag säga, det var nästan som tre. I mitten så satt damerna och maskören. Och sen så till höger om dem, då satt Rickard Ulfshammar och jag och Henrik Dorsin bredvid varandra. Och i den delen längre in, där satt Micke Lindgren, Per Andersson, Linus Eklund Adolfsson. Och ibland Hanna Dorsin, som Hanna och Jonas Karnlund delade, de körde varannan föreställning. Jag och Henrik och Rickard, vi kallade oss för Gentlemannalogen. Vi var oftast väldigt, vi har god hygien och vi har ett trevligt sätt mot varandra. Och så. Sen så har vi damerna där i mitten. Men alltså Per och Micke och Limpan om dem. De luktar och de har ett fult språk, alltså. Och beter sig ganska sluskigt åt, alltså, tycker vi. Och därför fick de benämningen Trollårsen. Och då stackars Hanna som är tvungen att sitta i Trollårsen. Hon blev ju också någon sorts trollmor där. För det där gänget. Fast hon inte ville det. Men så har vi... Så har vi nämnt dem. Det är Trollårsen helt enkelt. Och vi var gentleman. Och Henrik sa ju nu Troellårsen. Vi döpte om oss sen. Efter regissören Jan Troell. För att vi är också lite kulturellt medvetna. Trollårsen. Men skulle man ha kul... Då gick man ju alltid till Trollårsen. Man satt ju aldrig med egentligen med Trollårsen. Då gick man in i Trollårsen. För de spelade så bra musik och hade alltid mycket roligare än vi. Men det är en annan historia. Man vet att man ska gå om man har kul. Ja, ja, exakt. Det är klart man går till tronen. Ja, visst. Ja. Ja, det var skoj. Visst är det dags för... Det är bra. Ja. En bit. Ja. Yes. Definitivt. Jag tycker ju om en sketch som heter, vad heter den? Skärpet kanske man kan kalla den. Oj! Alltså, vissa av de här sketcherna som vi gör är ganska långa. När jag har varit med i Partaj och sådär, så då har man gjort sketcher som är kanske en minut. Kanske en halv minut. Och som längst kanske 3-4 minuter. Men Grotesco gör ju ofta längre sketcher. Och den här sketchen kanske är 7 minuter eller någonting. Och den handlar om... Rickard Ulfshammar är en,
en snubbe som har familj och sådär, som går och köper ett skärp i en butik. Och det skärpet, när han sätter på sig det skärpet så blir han en annan person. Egentligen. Han blir ju ingen annan person, men han tror att han har helt andra egenskaper bara för att han har så ett flashigt skärp. Det är en favorit faktiskt. Men det finns ju många små roliga grejer. Ofta ser ni någonting i varje sketch som jag tycker är kul. Sen kanske inte alltid hela sketchen är jättekul, men skärpet tycker jag är bra. Jag tycker också studentskivan är bra. Den är ju själv med i, men den är också jättelång. Den är alldeles för lång egentligen. Mm. Vad har du själv favorit? Vet du det? Har du någon? Jag har en favoritlåt med er. Och den Bögarnas fel. Bögarnas fel, just det. Den körde vi också den körde vi i föreställningen också. Det var kul. Det var bra. Ja, precis. Ni har ju uppträtt på Allsång på Skansen. Ja. Wow. Med just den låten. Ja, precis. Hur var det? Det var ganska nervöst. Faktiskt. För att det är så himla stort. Är det någon som har varit på Skansen när det är Allsång? Nej. Alltså det är ju... Men Skansen kanske man har varit på. Men det är så sjukt mycket folk. Och sen är det väldigt mycket teknik, kameror på kran och många saker, många anställda som jobbar med massor med saker överallt. Så det är en stor apparat som man säger, alltså, det är som en fabrik. Liksom. Så det var mycket att tänka på när vi gjorde det där numret. Sådär. Men det var väldigt kul. Det var väldigt kul för det var Pride samtidigt som vi gjorde den där låten, så att det var väldigt många liksom, som sjöng med och hade kul. Så det var fantastiskt bra. Superkänsla. Ja, men det var en skön känsla. Hur kommer ni på er sketch? Det är lite olika tror jag. En del sitter väl kanske hemma och kommer på någon idé. Eller så, och det är ju bra, eftersom vi har jobbat ihop väldigt länge nu under den här föreställningsperioden. För eftersom vi är väldigt många och vi jobbar med olika saker så kanske man inte ses ofta längre. Det har varit väldigt bra med den här föreställningen att vi har faktiskt träffats väldigt mycket, nästan för mycket. Men också vi har träffats väldigt mycket. Och då, när man sitter och tuggar och snackar så här, då blir det som att man spånar. Helt plötsligt så kommer man på att det är väldigt roligt. Och är det någon då som är duktig så kommer den ihåg det eller så skriver den ner det. Jag vet att i Gentlemannalogen, i Troellogen, där satt ju jag med Rickard och Henrik. Och då vet jag att Rickard var duktig på att när vi pratade om någonting roligt, då skrev han ner det. Ja, det här var ju kul. Så man säger, jag måste skriva ner så. Så att när vi var klara med turnén och sådär, så då hade han liksom ett helt block med massor med roliga sägningar eller idéer eller olika spån som vi hade pratat om och sådär. Vilket kan leda till olika sketcher. Så det är ett bra sätt tror jag. Och när man håller på med humor överhuvudtaget så får man komma på någon rolig tanke liksom, eller en kul sagt eller någon som berättar något roligt, så kan man skriva ner det. För att jag är ju själv sådär så jag glömmer bort. Vad var det nu? Nej, så kommer jag inte ihåg. Så man skriver ner idéerna. Och sen så blir det till en sketch. Sen kanske en dålig sketch, men det kan bli en rolig sketch också. Det vet jag inte. Många idéer som man tycker är jättekul för ett halvår sedan är skittråkiga. När man liksom läser på papper sen, hur tänkte jag här? Liksom, ja. Men jag tror det är så det funkar. Och sen så i Groteska har vi också en manusgrupp som är 5-6 pers. Och de sitter ju också sådär disciplinerat och försöker komma på saker som de tycker är roliga. Alltså, vi sitter vid ett bord och spottar ur sig idéer. Sådär. Så det är ganska hårt jobb ibland. Och vara rolig. Så. Mm. Jag ska
Hälsa från Rakel Molly. Jaha. Mm. Kul. Jag bara kan säga något kul om dig. Mhm. Okej. Hon sa att du är en glad skit och att alla tycker om att jobba med dig. Åh, oh, det var snällt. Ja, sist jag träffade Rakel Molin, det var ju faktiskt ganska nyligen. Det var kanske i förrgår faktiskt. Men då såg jag inte, som vanligt med Rakel Molin så är hon ju nästan aldrig Rakel Molin, utan hon är ju någon annan. Så nu var hon nyhetsuppläsare Anna Lindmarker. Så när jag träffade på henne då så sa hon så här: jag ser inte ut så här. Jag har inte blonderat håret och så har hon en massa streck i ansiktet och så här. Men då var hon ju, för jag skulle nämligen också vara en nyhetsuppläsare. Jag har faktiskt, tror jag, manuset kvar i väskan. Men, jo, men Rakel och jag har jobbat på Partaj ihop. Och nu har vi jobbat lite på andra saker också. Men det är, hon är ju jätteskön och väldigt rolig att jobba med. Det är inte allt som är. Men hon är en bra, snäll och generös person. Alltså, hon är snäll mot andra. Mm. Drakel. Kan man kalla henne. Nej. Vilka är influenser inom grotesk? Ja du, det är ju jättemycket, men om jag ska säga på rak arm så här. Nu hörde vi Macken. Alltså Galenskaparna är det många som håller väldigt högt i gruppen. Och jag tror att liksom uppvuxen en tid där de har haft mycket saker på tv och som man tyckte Per är från Göteborg. Han har ju liksom Galenskaparna i blodet. Så Galenskaparna tycker vi jättemycket om. Jag tror att vi, de flesta som håller på med humor, men i synnerhet grotesk och högakt är ju Monty Python. Såklart. Sådär. För att också det... ja, men för att de... Ja. Det är ju bara så sjukt bra. Sen så tycker jag också att det finns mycket grotesko som påminner om ett program som hette Lorry. Jag vet inte om alla känner till det, men det var med Peter Dalle och Johan Ulveson. Och, ja, där tycker jag att vi har väldigt många liksom, wow, saker som vi är lika. Men sen finns det ju en miljard grejer, så det är ju Mel Brooks och ja, det finns sjukt mycket grejer som Henrik är ju sådär, och Per också. Det finns ju ingenting som inte de har sett, som inte de kan allting. Oj. När det gäller liksom humor, så det är ju humornördar, så sen är inte alla kanske lika så humornördiga som dem, men ja, Henrik, han är som ett uppslagsverk när det gäller komik. Långt tillbaka, alltså. Ja, det är wow, jättekult. Så det är influenser, ja. Nej, men ja, Monty Python och Galenskaparna, Lorry. Sen finns det massa andra också, men det var de jag kom att tänka på nu. Jag har hört att du är en duktig dansare. Ja, okej. Okay. Ja, vad roligt att du hörde det. Det var Emma. Var det Emma som sa det? Ja. Okej. Okay. Hur kom du med det? Ja, så nu är det så här att när som helst då jag är trött på komik och skådespeleri så kan jag ju bli dansare. Om jag ska gå på vad andra säger. Men det stämmer inte alls. Så här var det ju att vi har ju spelat den här föreställningen, och under den perioden, vi hade först och främst så hade vi en regissör som heter Anna Nook. Hon är ju dansare och koreograf från början så där, och hon är också stort grotesko-fan, så hon var regissör till vår föreställning och gjorde det jättebra. Men i och med att hon var med så kunde hon hjälpa oss också att införa lite dans i föreställningen.
Så då blev det ju så att vi, dels så gjorde vi liksom gemensamma koreografier sådär som man gör ibland så att det kan se lite tufft ut, några danssteg som alla gör så här. Och sen så hade jag och Per Andersson ett eget dansnummer där vi, det var lite mer fridans kan man säga. Alltså inte att vi får dansa helt fritt utan det är liksom en mer, en lösare typ av dans där man får liksom, ja. Var lite sådär. Och det fick jag mycket beröm för. Sådär. När jag dansade. Så att för de flesta nu så kallas jag dansare. Snarare än skådis. Jag påstår ju att jag är en skådespelare som låtsas att jag kan dansa. Men det har varit väldigt roligt att få dansa på riktigt på scen. Och inte bara liksom jobb, dans och sånt där som kan se fräckt ut sådär, men det är inte så himla kul att göra. Det här var verkligen, det är som att spela teater lite grann fast man rör på sig. Så, ja. Vi får se om jag hamnar på operan sen då, eller någonting som att dansa i två spetsar. Det vill vi se. Ja, men det kommer säkert. Nemans föreställning. Då kommer jag att titta. Ja, ja, ja. Allihopa kommer att titta. Då får man inte skratta, för då är det på riktigt, då är det allvar. Då får ingen skratta. Ja. Ja, men det har varit skitkul. Och jag, det kan jag berätta också, apropå dansen. Den här skadan är ju ingenting vad man ska, alltså man jämför med de skador man får när man dansar. För jag, ofta så springer vi ju, eller vi hade ju i inledningen så skulle publiken färdas in i dödsriket kan man säga. Och då blev hela ensemblen förvandlade till någon sorts andar. Då hade vi väldigt tunn lakansväv och så här kroppstrumpor över kroppen och barfota och svepte runt så här, kors och tvärs. Ganska häftigt liksom. Och lite kul. Men när man är barfota så är det viktigt att det är uppsopat och att det är ingenting som står i vägen och sådär. Och för det är mörkt överallt. Och vid ett tillfälle så är det en del av rekvisitan som ramlar när jag springer ut i full fart. Som ramlar framför min fot eller framför min kropp. Så jag halkar och sliter upp tån. På ett vinkeljärn. Ja, det var äckligt. Ja. Ja, men vinkeljärn är ju sån här metall. Liksom. Och man ser ingenting. Jag bara känner hur det brinner till i tån. Och så kan jag inte gå längre. Så springer jag in. Och då är det faktiskt så illa. Så vi får tejpa den stenhårt. Och jag kör föreställningen. Och sen så har vi en föreställning senare på dagen. Och emellan de föreställningarna så får jag dra till akuten. Och sy. Faktiskt. Jag fortfarande bara känns eller handlar på det. Så det var, för det gjorde ont. Det var inte så kul. Men du gjorde båda föreställningarna. Ja, det tyckte jag, det var coolt. Men det var ju liksom, det var ju, ja, istället för att hoppas var det ju liksom så här. Det blev liksom en annan komisk effekt i allt. Liksom, varför har han skitit på sig? Vad gör så här? Det var så här konstigt. Nej, men jag kände mig väldigt tuff där, att jag genomförde den där föreställningen. Och sen så var det faktiskt en paus på 5 dagar efter den föreställningen. Så då kunde jag ligga sen med foten i högläge och allt det där. Ja. Lite får man offra. Det är en roll i Foo Fighters som bröt benen. Ja, jo, men jag kände mig inte som honom. Jag fick inte riktigt samma kred från publiken. Ja. Och kanske inte märkte något? Nej. Kanske förhoppningsvis. Innan vi avslutar så tänkte jag att ska jag kunna få din adress? Såklart kan jag få. Är det tänkt att man ska skriva med det? Okej. Det är nästan 2 anskrepp på den här. Jag vågar inte liksom föreställa hur kallbässan ser ut. Kylskåp som man trycker in här. Ja, just det. Det är så här.
Ja, nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Jag har sådär hans stil, det är liksom ingenting att... Vad har du pennan att göra egentligen? Nej, nej. Oh, eller alltså, du får ringa mig och så får du fråga, vad fan har du skrivit? Så kan jag berätta det. Så där är en annan Bromé också. Ja, hur då det? Så här. Ja. Jag vet inte, tycker att man ska hålla så här? Ja. Ska vi se. Jag ska inte mer komma hit. Så. Det är grymt. Ja. Va? Och som avslutning... ska du få en present av mig? En present? Jag...